Carina här. Hej hej, Lucke här. Jaha, vad kul att se dig nu så här ute i våren. Åh, jättefint väder ute. Jättemysigt där med vår. Och ja, jag hade väl lite otur i helgen faktiskt. Nej, varför det? Jo, men jag fick ju nackspärr och fick ligga på soffan och så. Vadå, menar du att jag inte hade ont i nacken och fejkade det bara för att ligga och titta på den här nya serien som jag har börjat titta på? Ja, just det. Och det är faktiskt en väldigt bra serie, får jag erkänna. Den heter, vad var det nu, Saint Clarence Diet eller någonting sånt där. Jätteäckligt. De äter människor. Ja, lite äcklig är den faktiskt, men den är faktiskt bra. Jag kan verkligen rekommendera den. Jag ska träda på där vad den heter. Jag lägger upp en liten bild där så att jag inte säger någonting fel. Och ja, men det var en mysig helg med värme och så. Och stackars Jörgen, han höll hår i altan och du bara latar dig. Det var ju inte så farligt. Ja, jag tycker synd med han. Bara lata dig, jag latar dig. Men vadå lata mig? Jag håller ju igång ganska bra och cyklar till jobbet och sådär. Cyklade faktiskt till affären. Ja, du har en elcykel. Du har ett par hundra meter till jobbet. Jag tycker inte det är gills. Och jag planterade blommor lite grann. Ja, väldigt lite. Ja, men alla kan inte vara lika duktiga och så. Någon måste ju göra YouTubes videos och titta på Netflix. Ja, det är jättekonstigt att hålla på en docker och så. Ja, men utan mig hade ju inte du funnits. Nej, just det. Det är ju tur att du håller på en docker och är lite konstig. Ja, så får väl alla andra pyssla med gardiner och trädgårdar och så, men jo. Men jag ska faktiskt göra lite med trädgården. Jag tycker det är faktiskt ganska kul. Ja, det är ganska kul med trädgård, tycker jag. Ja, men du, då tar vi faktiskt och klär på oss lite trädgårdskläder och går ut och fixar lite i trädgården. Det är ju faktiskt ganska varmt. Ja, det gör vi. Och så, hur ses en annan dag? Och det kommer ju lite buktalarskola nu också, så att titta på det också. Sen kan ni gå ut i trädgården. Eller göra läxorna eller vad det är ni ska göra. Hej då! Hej då! Då så, då har vi kommit till buktalarskola nummer 3. Och jag tänkte ju fortsätta då med de här bokstäverna. Jag visade ju förra gången vilka så var de förra, svåra bokstäverna. Och är det så att ni har missat video nummer 2 så tycker att ni ska gå in och kolla där först innan ni tittar på buktalarskola nummer 3. Och idag tänker jag då prata om bokstaven F. F. Då måste man ju röra lite på läpparna när man säger F. Och då kan man liksom snubbla lite på bokstaven och säga fu istället för F. Så prova det. Snubbla lite med bokstaven F. Till fu. Fu. Hul. Han är hul. Hul. Och försök och träna på det. Så bokstaven F ersätter man med F-U. Och liksom snubbla fram det på något vis. Så. Men öva. Det är det som ger färdighet. Och vi fortsätter. Det blir en liten kort kanske lektion idag. Men så kan det vara ibland. Men bokstaven F. F-U. Fu. Öva, öva. Framför. Och det, oftast är det, ser du, alltså när man sitter där framför spegeln så låter det kanske lite tråkigt och sådär. Men prova att spela in. Gör det. Gör massa videosar hela tiden. Men kanske inte ska göra som jag, lägger ut sådana här dåliga videor då när jag är lite halvdålig på att buktala. Men sån är jag. Jag tycker, jag bjuder på mig själv och så kan jag se tillbaks på de här gamla videorna och tänka, gud vad mycket bättre jag har blivit. Så att man utvecklas hela tiden. Tack och hej! Hej hej, Carina här. Hej hej, Hilda.
Jaha, då har våren äntligen kommit. Är du inte glad? Nej, verkligen inte. Rännan är skithör. Men hur kan du säga så? Du som var så negativ för med snö och kallt. Ja, en näsan och ögonen rinner hela tiden. Och jag nyser. Det är så hemskt med ör. Jaha, är du din stackare allergisk och så mot pollen? Ja, det är ju inte roligt. Men om man har det jobbigt så kan man ju faktiskt gå till doktorn. Ha? Skulle jag gå till doktorn? Är du helt tokig? Han går till doktorn och så opererar han 18 tår i en hån och han är inlagd. Nej, det skulle jag inte laga. Nej, vadå? Bli opererad bort ben, vad säger du? Du är för rolig, du. Jag är ju en sjuksköterska till exempel och jag träffar sjuka människor och det brukar gå hur bra som helst för dem. Ja, träffa dig på sjukhuset. Ingen mardröm. Jag skulle aldrig lita på dig. Jaha, tack så jättemycket. Tycker jag är en duktig sjuksköterska faktiskt. Jag blir lite ledsen. Jaja. Men var du tjurig då? Vi får väl hitta på någonting imorgon. Vi är lediga i alla fall. Ja, kanske det. Inte har det i alla fall. Nej, vi kan ju sitta inne och tjura också. Ja, nu ska jag gå och snyta dig. Hej då! Hej då med er! Hej då! Hej då!